tillsammans. Hörni! Jag är inte tjejen med störst bastuba, så att ni får sänka rösten så att ni hör vad jag säger. Lite högre om du ska klämma i. Så. Vad kul att se så många som är här och vill prata förtätning. Och bygga staden Helsingborg. Eller framtida staden Helsingborg ska jag säga. Det här är ju en del av stadsplanarbetet 2017. Som det här föreläsningstillfället är. Och tanken med dagen är att ni ska få lite inspiration just kring förtätning. Hur man kan tänka och kanske lite verktyg och olika inspel. Föreläsningstillfället på förmiddagen har en paus på mitten klockan 11. Då blir det frukt och vatten utanför. Chans till att sträcka lite på benen. Och sen avslutas passet klockan 12. På eftermiddagen är det workshop för två av arbetsgrupperna då som är med i stadsplanen. Och till dem också så finns det lunch som kommer stå här utanför dörren. Så ni som alltså är med på föreläsningar på förmiddagen är det inte lunch till. Det är praktisk information. Och sen är det så att ni märker att vi är ganska många här. Och ni som sitter på svarta stolar får gärna ta med dem sen framåt lunch och ställa tillbaka ut i kafeterian. Det vore jättesnällt om ni kunde hjälpa till med den biten. Men innan vi rullar vidare på föreläsningen så ska Stina Pettersson här berätta lite om bakgrunden till stadsplanen. Och jag tänkte jag kanske inte presenterar mig heller. Malin Hellman heter jag och jobbar som översiktsplanarkitekt här på förvaltningen. Men med de orden så lämnar jag över till Stina. Den är för inspelningen. Och just, titta här har vi schemat också som ni ser. Men vi går vidare till nästa. Jag ska inte bli jättelångrandig för att vi är inte här för att prata om stadsplanen specifikt, utan vi är här för att prata förtätning. Och det ska Alexandra alldeles strax få börja med. Men jag vill ändå sätta det här i ett sammanhang. Det här med kvaliteter, förtätning och attraktivitet. Många av er som är här jobbar ju med stadsplanen på ett eller annat sätt. Och det är alltså en översiktsplan för Helsingborgs centralort. Och det är ett stort och långt projekt. Vi kommer att vara färdiga någon gång i slutet av 2017. Och huvudfrågan är ju just förtätning. Helsingborg ska växa i huvudsak genom förtätning. Men hur gör vi det? Och vad är det vi ska förtäta med? För det handlar ju inte bara om fler bostäder. Utan då behöver vi också fler arbetsplatser. Det blir mer transporter. Vi behöver fler parker. Vi behöver mer service, mer förskolor. Och vi får ju också mer regn från ovan, det vet ni. Och med stadsplanen så är tanken att vi ska lägga pusslet om vad och var och hur. Och som jag sa, det är ett jättestort projekt. Vi har massa sådana här grupper, organisationer och grejer. Ni känner igen det, en del av er. Men det är ju, och vi har en rad delprojekt med olika aspekter av förtätning. Men det är när vi lägger ihop allt det här till en helhet. När vi ställer de här olika frågorna mot varandra och med varandra. Det är då det börjar bli intressant. Alltså när vi pratar om helheten. Och oavsett vad vi gör i det här så är det ju kvaliteter och attraktivitet som vi ändå är ute efter. Och det är därför vi har Alexander här idag. Så en applåd för Alexander Ståhle.